Hej och välkomna till min videoblogg. Alltså en blogg utan text med film istället. Men utan ljud. Nej, men sagt, har ni följt mig på Instagram så har ni märkt att jag räknar ner till någon grej. Och det är till idag. För idag så sker det förändring. Alltså, och det är bara att jag ska bli mer aktiv liksom. Jag ska fortsätta leva mitt liv. För att ni ska få hänga med. Så nu tycker jag vi kör igång. Ni ska liksom hänga med på alla mina vardagliga aktiviteter. Allt jag gör, om jag svärdfäktas med getingar eller om jag rider på en häst. Så ska ni få hänga med. Nu kör vi igång. Woo! Gangster. Ja. Vi har varit letat efter pulka nu och vi kan inte hitta någon. Men vi är fruktansvärt hungriga. Eftersom klockan är typ 12:01. Och då tänkte vi att vi käkar lunch istället. Men vi vet inte riktigt vad. Men sen får vi leta upp pulka för att jag vill åka pulka då. Det är perfekt värde till att göra det. Så att... ska bara hitta. All right, nu har vi tagit lite paus i vårt pulkaletande och käka lite. Det blir en pannbiff för mig och blir en pannbiff för Jeppe här. Det är fortfarande jättevarmt så jag väntar lite. Men sen så ska jag käka och det kommer bli nice. Men vänta lite. Jag tror det är skit här på linsen. Får fixa det innan. Så ja. Ja, det tar jävla tid för att torka linser eftersom nu är jag redan klar. Men nu gör vi oss ut på pulkajakt. Här sitter då Jeppe nu och förbereder sig eftersom ja, jag har ju ett rykte att tänka på så därför kan inte jag snatta en pulka. Men nu är det så att vi har hittat en pulka och den är där. Så Jeppe, när du är redo, spring. Let's och så go. Kör jag sen. Okej, okay, go. Ja, kör. Jeppe, var in, jag kör. Go! Yeah! Bra jobbat Jeppe! Inga bevis, inga bevis. Nej. Det är bra vad kul! Ja, det var lyckats snatta pulken. Vet du vad det var? Jag är nöjd. Ja, jag med. De hade ju två ändå plus en jävla snow race. Vad fan, en kan vi ha. Ja, nice! Nu kan vi äntligen åka pulka! Woho! Nej, det ska bli spännande nu. Äntligen vi får åka. Det är för övrigt... första pulkåket jag gör detta året. Så jag känner mig nöjd. Många kanske inte vet det, men för många, många år sedan när jag började filma de dumma grejerna jag gjorde och vi lade inte ens ut dem ibland. Men ja, vi i alla fall gjorde det. Det var att åka pulka i skogen på blöta löv då. Och jag har ingen aning hur jag kom på idén. Det var bara att, ja men fan vad smart. Det går ju skitfort här också. Så det är mycket roligare när man massa träd och sånt. Man kan ju svänga emellan, men... du kan inte svänga så mycket med en pulka liksom. Du svänger minimalt lite och oftast blir det att man bara åker rakt in i trädet och slår ihjäl sig. Men sen ibland så brukar man stå upp på dem också. Och då ställer man sig så och då kunde man lyfta lite mer. Men problemet var då att lyfter du för mycket då vred den sig och då stannar du och flög och slår i huvudet i kanske ja, stenar och lite allt möjligt. Så det är inte så säkert att göra detta. Det är rätt så dumt. Men det är fruktansvärt roligt framförallt. Och det var nog andra grejen jag gjorde liksom mycket när vi så. Vi gjorde nog typ 10 videos i rad där vi bara gjorde detta. Och så flög man på olika sätt och bara ja, flög åt helvete. Första grejen vi gjorde dock var att vi hade skateboard och inlines. Och då åkte vi bara i full fart mot trottoarkanter och sånt. För att då slår du i den och så flyger du av. Och ja, jag kan visa dig i någon annan video hur det ser ut. Men alltså, det är helt sjukt. Och så jävla korkat bara för att man vet ju att du kommer bara flyga av. Och jag har fruktansvärt ont. Men ja. Fan, jag är så taggad på att åka pulka. Jag vill bara... vroom! That's
here, we went to the eye. I remember your smile reflecting the light. We didn't care what tomorrow would bring. There was only right now, the sun was alive. I can still see you walk down the shore, holding in all the secrets, kept me waiting for the answers. The answers. We can do it all again, I know. Somewhere down the line we're meant to come back home. We can do it all again, I know. Så väl. Hej, jag såg det verkligen, jag ser stenen och jag sitter helt fel, jag håller inte i mig, jag bara, nej det gör jag inte, dunk, åh min far. Efter man spenderat ett par timmar här i skogen och fulka så man blir helt slut, springer upp och ner och allting. Men jag hoppas ni tyckte den här videon har varit rolig att kolla på i alla fall. Vi avslutar den här det fina vädret eftersom solen går ner ganska fort, fortfarande liksom. Så om någon timme så kanske inte är sol. Så det är lika bra att avsluta i fint väder. Men jag hoppas ni tyckte om det här. Och att det är förändring på gång liksom. Att mer videos och allting. Att ni får hänga med mer liksom. Att ni blir, ja, ni blir en större del av allt det här. Så det är roligt om ni fortsätter kolla mina videos. Och lämnar en stor tumme upp. Lämnar en kommentar på vad du tycker om allt det här. Och ja, längden på vloggen. Var det för kort? Var det för mycket? Vad var bra? Vad var dåligt liksom? Ge kritik, det är asnice. Och glöm för tusen att prenumerera så du inte missar någon video. Eller så får du bara gå in här varje dag och kolla liksom. För att det är stor risk att här kommer att vara en ny video varje gång du går in och kollar då. Ha det bäst, så hörs vi.